Kära vänner, hjärtligt välkomna till en ny start, en ny cykel i våran förmedling av teosofin här på ULT. Och ikväll så kommer vi ha ett föredrag som handlar om 2016 års andliga alkemi. Jag tänker prata lite grann om vad vi mer håller på med här i vår förmedling av teosofi. Vi försöker att också försöka att studera teosofi. Och det gör vi i våra två dharmagrupper här på onsdagar. Vi startar 5:30 till kvart över sex. Och då studerar vi den hemliga läran. Alltså ett trippelarbete har Lena Blavatsky och hennes två gurus. Och just nu så studerar vi något jättespännande. Så vi tittar på symbolikens utveckling och vi har kommit till paragraf 3 som handlar om ursubstansen och den gudomliga tanken. Alltså det som handlar om ande och materia. Och mellan klockan 18:15 och klockan 19 så har vi nu gått in på, från Tesfins Socion, så har vi gått in på en bok av Robert Crosby där han har svarat, alltså början av 1900-talet, på alla de frågor som Tesfins-studerande ställde. Och de är faktiskt lika giltiga idag som de var då. Och just nu så håller vi på i svar på frågor i Teosofin Socion kapitel 7 som handlar om manas och kanske studera kanske 10 utav de första frågorna där till nästa gång. Sedan så har vi också en så att säga där vi studerar meditationslitteratur, inte så att vi mediterar, men vi studerar alltså på måndagar mellan 19 och 21 två stycken vad vi tycker fantastiska böcker. Och vi startar med klockan 19 Bhagavad Gita och klockan 20 så har vi Tystnadens röst, Teosofins pärla. All förmedling är gratis inom ULT. För den här andliga förmedlingen, den teosofiska förmedlingen, anser vi inte ska få kosta någonting. Men som ni vet så har vi alltså kostnader lite grann. Och vi önskar kanske då att få lite donationer från er här eller från er på nätet som lyssnar på våra föredrag. Och på hemsidan så står det för de som lyssnar på Postgiro där ni kan göra era inbetalningar. Om ni vill så känner för det. För att också samla in lite pengar så har vi vår filmklubb Arcana. Där vi har ett inträde på 50 kronor. Och där man får te och kaka. Eller kaffe och kaka. Till detta pris. Och en sådan filmklubb går av stapeln lördagen den 30/1. Vi startar klockan 16. Och filmen handlar om vatten. The Secret of Water. Discover the Language of Life. Och det är en dokumentär som är engelskspråkig. När det då gäller föredraget så har vi tagit fram tre stycken tidskrifter av den teosofiska rörelsen. Och vi har en, faktiskt jag tror en raritet med det här utseendet som är nummer 4. För det här föredraget kommer också att handla inte bara om alkemi utan om cykler. Och det finns en artikel om cykler. Och sedan så finns det längst bak
utdrag från teosofisk ordbok där man definierar cykler, och man tar också upp Kali Yoga. Sedan har vi nummer 59 med den här fina bilden på framsidan, som också tar upp cykler. Och i inledningen så är det en artikel som heter Förmågan att skapa sina egna cykler. Och sedan så har vi tidskrift nummer 47 som handlar om alkemi. Inledningen så står det Livet, en alkemisk process. En artikel som heter Den stora arkanum. En artikel som handlar om alkemi. Och sist men inte minst så vill jag då ta upp den artikeln som handlar om dödens alkemi. Där man tar upp den vita, den röda, den svarta fasen i livet. Hur man alltså alkemiskt kan alltså titta på de här olika färgerna, olika stadierna i våra liv. När det gäller att studera teosofi så uppstod det faktiskt i vår studiegrupp en önskan eller en att repetera de tre grundsatserna som är så viktiga för studiet inom teosofi. Och jag tänkte ta de två första här ikväll. Och den första handlar om det absoluta. En allestädes närvaro, evig, oändlig, oföränderlig grundprincip som vi i vår relativa tillvaro inte överhuvudtaget kan greppa. En yttersta verklighet. Vi kan inte prata om det, för vi försöker vi att ge den något attribut eller försöka beskriva vad det är, så kommer vi att förminska absoluta. Det är alltså en värld för sig, alltså en upprätthållare utav universum. Den har två stycken, bland annat två stycken aspekter som handlar om absolut rymd eller absoluta rummet. Och den andra aspekten är absolut abstrakt rum. Kanske jag ska införa också absolut abstrakt rum. Och den andra är absolut abstrakt rörelse. Så att man kan se det under dessa två principerna. När det gäller den andra grundsatsen, periodicitetens lag, så kan man ju se världsalltets eviga tillvaro, att det blir så att säga platsen för otaliga världssystem som periodiskt framträder och periodiskt drar sig tillbaka. Man kan se det liknar tidvattnets regelbundna stigande och fallande. Och det här periodicitetens lag kan man faktiskt se i naturen, som i naturens växlingar på liv och död, på dag och natt till exempel. Och vi kan också se det just i det som rör föredraget. Om vi tittar på ett år och de olika årstiderna, hur de kommer in, de växlingarna som finns där. Och de lagarna, karmalagen och reinkarnationslagen, går också under periodicitetens lag. Ja, det var lite grann om grunden för teosofistudiet och kanske också för att lyssna på föredraget ikväll. Men vi har ju också en deklaration som vi brukar läsa före föredraget, för att så att säga stämma in i den andliga vibrationen som deklarationen förmedlar. Och idag så finns det också möjlighet då att ställa frågor, eftersom det är den första onsdagen i månaden på deklarationen.
Så då läser vi deklarationen och ni får fundera på frågorna och sedan så kommer föredraget. Varsågod. United Lodge of Theosophists deklaration. Inriktningen för denna lår är att självständigt och hängivet tjäna teosofins sak utan att vara bunden vid någon teosofisk organisation. Den är lojal mot den teosofiska rörelsens stora grunder men befattar sig inte med tvistefrågor eller olikheter i personliga åsikter. Det arbete den har att utföra och det mål den har i sikte är alltför upphöjda och krävande för att den ska hinna med eller önska engagera sig i underordnade frågor. Detta arbete och detta mål är att sprida de grundläggande principerna i teosofins filosofi och att praktiskt tillämpa den genom ett fullkomligare förverkligande av självet. En djupare övertygelse om universell broderskap. Den anser att den orubbliga grundvalen för att ena teosofer, var helst de befinner sig och hur deras villkor än ser ut, är likhet i mål, syfte och lära. Och har därför varken konstitution, stadgar eller styrelse. Och denna grundval utgör det enda bandet mellan dess associerade medlemmar. Den strävar efter att sprida denna idé bland teosofer för att befrämja enheten. Den betraktar som teosofer alla dem som ägnar sig åt att verkligen tjäna mänskligheten utan hänsyn till ras, tro, kön, ställning eller organisationstillhörighet. Och den välkomnar till sin sammanslutning alla dem som bekänner sig till dess angivna syften och som genom studier och på annat sätt önskar bereda sig för att bättre kunna hjälpa och lära andra. Den sanne teosofen tillhör ingen kult eller sekt, men tillhör likväl dem alla. Ja, jag undrar över den här grundvalen för att ena teosofer är villkor så ut likhet i mål, syfte och lära. Och hur kan man då sträva efter att sprida denna idé bland teosofer för att befrämja enigheten? Hur kan vi befrämja enigheten bland teosofer? Ja, du tar ju upp här syfte. Och det som det finns en definition av den teosofiska rörelsens syften. Och det första av dem det är ju att bilda en kärna av universellt broderskap inom mänskligheten utan att fästa avseende på ras, troslära, kön, samhällsklass eller hudfärg. Och vi pratar ju om högt och långtgående andliga studier och håller på att vrida ut liksom och ta reda på alla de här begreppen som då är grundvalen för teosofi och läran som är teosofi. Men det som i praktiken ofta är väldigt svårt är att skapa det här broderskapet. Skapa enheten och verkligen i praktik och mening och själ och hjärta att skapa den enheten. Den så att säga, inte den enklaste uppgiften, men den är väldigt viktig. Och det är därför de tar upp den som första syftet. Och det är därför det är så mycket i den här deklarationen som handlar om att ena teosofer. För att de här målet att verkligen ena människor oavsett vilken religion de tillhör, oavsett vilken ras de tillhör och oavsett vilken samhällsställning de tillhör. Det var ju målet med teosofin. Och kunna förmedla den tanken som är det gemensamma i människors andliga strävanden. Det gavs en väldigt kraftfull start. Och sen så placerade Helena Blavatsky bort och sen placerade William Condjall som var hennes närmaste medhjälpare. Och den som hade närmast till
till hela den här, alltså kärnan av den här undervisningen, som skrev ovärderliga böcker båda två. Sen efter detta så hade man svårt att hålla sams, för att man gick lite fel, kan man tycka. Och detta var ju United Lodge of Theosophies mening att gå tillbaka. Så det är därför deklarationen finns, att vi ska ena de teosofer som är aktiva och som redan nu kallar sig teosofer. Och ena de teosofer som inte betraktas som teosofer, som inte har studerat så mycket för att veta definitionen. För att skapa en stark rörelse. Det finns det många sådana här rörelser, många sådana här riktningar som står väldigt nära, som det går att rena också. Man kan tycka det är märkligt, det formulerat deklarationen på vissa ställen. Å ena sidan som förenar, å andra sidan som splittrar också. Alltså avsikten är ju inte att splittra, utan det är absolut det motsatta. Men hur menar du då att den kan splittra? Den meningen att man är lojal mot mästarna, och sen kommer ordet men. Varför står du inte och? Där står men befattar sig inte med tvistefrågor och olikheter i personliga åsikter. Men varför står du inte och? Varför står ordet just men? Det kunde lika bra stå och också. Ja, men det är ju liksom i hänsyftning till... Ordvalet där kan kanske avslöja någonting. Kanske. Jag tycker den där men är rätt så viktig, för att det talar ju om att mästarna verkar på en helt annan nivå. Alltså på mer den andliga nivån, va? Men om det är den vi ska göra, va? Alltså, men om det hade stått och istället för men. Och men, det kanske inte så. Inga frågan kan vara något att fundera över. Ordvalet där. Vi kan vända på den definitionen och titta på. Jag uppfattar inte det riktigt så. Den meningen talar, första delen av den meningen talar ju om att Helena Blavatsky och hennes två mästare och William Kondiach, deras syfte var att förmedla kärnan av den andliga insikten. Den teosofin, menar man, är ju den kärnan av den andliga kunskap som har förmedlats genom alla tider. Så detta är den moderna, senast publicerade versionen som vi känner till i alla fall, och som formulerade på det här sättet. Alltså ibland är det att dokument faktiskt kan bytas ut. Men det är väl liksom mer att betona det här, vi män befattar sig inte med tvistefrågor i olikhet och personliga åsikter. Alltså det går ju ut på att teosofin är inte en handelsvara som vi kan byta ut idéerna, utan idéerna är redan formulerade. Så här är det. Det är inte det vi ska diskutera, om teosofin är rätt eller fel. Vi ska föra ut dessa idéer i världen som de är förmedlade av de som vet. Sen har vi har andra åsikter om det, ja, det må ju vara helt, va? Men det är inte det vi ska diskutera, utan vi ska vara så noggranna och så ärliga mot grundarna, vilket på den tiden när UT skapades inte var på det sättet, utan det fanns en mängd olika neoteosofiska grupperingar, alltså nybildade grupper som hävdade sig vara teosofer och hade en fortsättning på Blavatskys undervisning. Det är för att sätta stopp för den diskussionen
och istället stanna upp och lyssna. Vad säger egentligen Blavatsky? Och det är ju det vi ska förmedla. Det är det är därför det står åt män. Och det är inte fel att du för fram någonting då? Nej, men det är det jag vill komma åt. Det som Peter säger. Och att vi pratar om det. Ja. Men syftet är ju att vi... Självklart. Att vi inte tycker att jag har rätt och du har fel. Utan vi så att säga hittar... Och hur hittar vi... Hur hittar vi den stora frågan? Så att vi släpper den lilla frågan. Så att säga, det som inte är så viktigt. Och det var det de hade hamnat fel på också. De här grupperna som Peter pratade om. Ja, de var inte intresserade av att ta reda på vad var teosofi, utan man var intresserad av att förvränga rörelsens grund och lägga in en massa idéer som inte har med teosofi att göra, men som kan vara intressanta av en annan synvinkel. Men då kan man kalla det för någonting annat och inte kalla det för teosofi och säga att man är teosofer när man egentligen inte vill något annat än fördärva det arbete som är lagts ner av ett fåtal ärliga själar för att sprida vad är den sanna teosofin i den moderna tappningen. Ja, den sanna teosofin är till att höja människan till att närma sig den högre delen av teosofin som vi då pratar om varje kväll. Om man då ska framhäva sig själv som någon ersättare till H.P. Blavatsky och skriva böcker och skriva nya idéer istället för att verkligen inse sanningen om, alltså se det syftet som det var från början och fortfarande är. Det är bara för att få samla de människorna runt omkring en enda sak har ut det, och det är denna deklarationen. Sen finns det inga andra riktlinjer. Sen har ju detta smittat av sig och det har ju blivit en kommunikation, en aktiv kommunikation mellan de tre grupperingarna som finns idag. Så man träffas en gång om året någonstans på planeten. Och under baneret enighet. Så hur man nu har kommit och långt man har kommit, så har man i alla fall samlats under den meningen. Och det är ju att gå tillbaka till att skapa den universella broderskapet. Ja, det är viktigt. Jag tror att för att många som först möter deklarationen kan tycka att det är hårt formulerat. Men det finns en orsak till det. Just det. Och det som Peter nämnde. Mm. Och det var det jag ville komma fram till. Mm. Så tack så mycket. Mm. Tack. Inga fler frågor? Jag tror inte det. Ja, kära vänner, vi förstår ju att det finns mycket, mycket, mycket anledning till att även 2016 försöka förklara vad är teosofi? Vad vill teosofin? Vad är det som är teosofi egentligen? Och hur kommer det här året att gestalta sig för oss som lever 2016? Och i ett försök att göra detta lite begripligt, så är tanken här lite grann att titta på det cykliska. Och det är ju att vi har sommarsolståndet där uppe, och så har vi vintersolståndet här nere. Vi ska alltså titta på det cykliska korset som finns som på något vis skulle man kunna säga skapar en förklaringsmodell hur vi människor framskrider under ett års lopp. Och det som styr oss lite grann, det är det här korset. Det okulta korset, som vi brukar kalla det för. Och det är sommarsillstånd, vintersillstånd, höstdagjämning. Och vårdagjämning. Och detta illustrerar
för kvällens övning. Den teosofiska alkemin och dess framfart och hur det påverkar oss i vårt liv. Och då skulle man kunna säga att det är fyra perioder under ett år. Fyra årstider skulle man kunna säga. Vår, sommar, höst och vinter. Och de har alla sin kvalitet. De har alla sin alkemiska framställning. De sorterar under ett kretslopp. Sedan kan man säga att varje lille period här då är en sån kvarta, ett kvartal, i sin tur består också av tre olika steg som på olika sätt har olika element i sig. Sen dessutom så består det av två faser, eller tre rättare sagt. Och det är här i alkemin kommer in i bilden. Den ena heter Nigredo. Nästa heter Albedo. Och den tredje heter Rubedo. Detta är tre steg som vi hela tiden möter i vår tillvaro. Och allt eftersom vi fördjupa oss, inte bara att vi rör oss i tiden horisontalt, vi rör oss också vertikalt inåt till källan. Och källan i det här fallet är Rubedo. Det är där den andliga styrkan ligger och den representeras av röd färg, som är en representant för elden, den eldiska starka kvaliteten som vi då på olika sätt ska förstå. Det är en mystisk koppling här som klart hela tiden växer allt eftersom vi går framåt. Nu är det så att vi rör oss här ute i utkanten, Nigredo, svarta fasen, mörka fasen, den tvivlande fasen, vintertillståndet, och framåt betecknar det lägre självet, det lägre jaget, som rör sig långsamt mot vårdagjämning och påsken, som är ett område som i sig representerar hur dessa idéer som är förankrade neråt, inåt, slår ut i blom kring påsken. Det är då man kläcker äggen, det är då olika saker och ting sker i naturen som på olika sätt hjälper till. Men vi som alla är sökare, vi är alla som så att säga jobbar med de tre stegen här som representerar de tre högre stegen ungefär. Lägre manas går mot högre manas. Här blir det så småningom från korpens svarta mörka huvud strålar vi in i albedo tillståndet som representerar det vita tillståndet, där strax innan det vita tillståndet finns de sju färgerna som påminner om påfågeln, som också har en mycket stark kraft i alkemin. Och hela den här alkemiska modellen där vi då kommer till albedo så småningom, som är den vita fasen, när vi rör oss i tiden här, de här finns ju, nu kommer jag inte rita det allihopa för då blir det röret, det är redan röret här, det finns ju den fasen här, den finns fasen här och den fasen finns ju här också. Så det vill ju att vi som människor hela tiden strävar mot att vilja förstå och finna de gömmorna som finns längst inne i vårt andliga väsen. Så vi rör oss här runt om, nu är den viktigaste fasen, från vintersolståndet till vårdagjämning. Det är tre månader.
där vi då antingen befinner oss i Negredo Albedo eller i Rubedo. Och Albedo och Negredo, det är väl förmodligen där vi är. Och när vi kommer hit till den vita fasen, menar man i alkemin, då är man inte intresserad av böcker längre. Då har man lämnat bokstadiet. Då är man intresserad av att studera naturen. Man söker det vita ljuset. Det är detsamma som det visa sten, såklart. Och då finns det någonting annat som är viktigt. Det är liksom erfarenheter. Det är liksom det som händer. En djupare, det är ett adeptiskt tillstånd i de första nivåerna. Och det ska vi då jobba med från Negredo. Jobba oss inåt mot Albedo och Rubedo, det som är mer. Ja, det är en person som har omsatt de här idéerna i praktiken, mer eller mindre. Så det är en ytterligare fördjupning. Det intressanta att det är rött, det är ju att det röda är ju den färgen som står för den fjärde hunden. Så till och med där kan man säga att alkemisterna har haft en mycket djup uppfattning om den esoteriska lärans esoteriska och okulta förklaringsmodell. Där vi befinner oss i fjärde runden, därför så är den andliga delen, den röda fasen, det högsta tillståndet som vi kan uppgå i eftersom vi vänder oss till den fjärde hierarkin. Så när vi då kämpar på här nu från vintersolståndet, som var den 21 december som målet, så går vi ju här till den 21 mars. Och då är ju tanken att under den perioden så är det meningen att vi ska kunna, samtidigt som vi rör oss 3 månader på det hållet, också kan förflytta positionerna inåt. Man skulle också kunna säga här att från Negredo till Albedo har vi en fas som vi normalt kallar för Antas Karana, som är liksom det tillstånd som vi vandrar, som försöker höja lägre manas till högre manas, som är Albedo, såklart. Så det är den manasiska utvecklingen, kan man säga, som står på spel hela tiden under hela året, såklart. Vi kanske gör någon liten framryckning här. Här borta gör vi lite till. Här borta inhöstar vi ännu mer för att sen inmänga det i vintersolståndets absolut högsta tidpunkt. Så här är det ju liksom hela tiden en fråga om att sträva mot den alkemiska processen som bygger på att vi vänder oss inåt, men vi rör oss med de olika faserna. Här är ju tanken att vi sår nya frön. Här slår de ut. Här inhöstar vi dem. Och här mediterar vi över dem. Så hela tiden, kan man säga, finns det uppgifter som vi kan göra inom teosofin och inom okkultismen, där vi kan förändra vårt medvetande. För det är det handlar om. Om vi gör det på ett medvetet sätt, då kommer vi att få ett gensvar från naturen som förmodligen kommer att bli väldigt kännbart inom oss. Så det ska vi ju såklart göra. För det är detta som är den inre vägen. Så det gör vi, och det rekommenderar ju teosofin att vi gör, eftersom vi hela tiden måste förändra vårt synsätt. Vi måste förändra substansen, som vi läste om idag, från materia till ande. Vi måste höja ett toppnås. Vi måste alltså boosta, vi måste förändra, vi måste förändra, vi måste göra våra energier mer subtila. Så vi kan plocka in de här högre kvaliteterna som finns inom oss.
Så vårt sätt att ta oss fram, skulle man kunna säga, är hela tiden att vara medveten om vad vill jag nu. Vi har snackat om vintersillståndet, då förankrar man löften, då bestämmer man sig för att nu börjar vi på ett nytt blad, ett nytt år, nya energier. Stadshuset är frävt, ungt och nytt. Man kan plantera i nya minnen, nya önskningar, nya strävanden. Samtidigt som vi då också jobbar med den inre faserna, antas karana, och sen vidare beroende på var vi befinner oss. Mästarna jobbar väldigt här mycket. Här sitter kanske de här Diani Shoan, Diani Buddha, andra höga väsen, arkänglar, som alla är aktiva i den här processen att balansera karman, för det är ju det handlar om. Vi får själv hjälpa till, men vi är ju inte ensamma, tack och lov. För skulle jorden vara utlämnad till sig själv, ja, då skulle den här planeten inte vara så där speciellt länge. Det är tack vare det finns långt komna, utvecklade mästare, yogis, mahatma, buddha, upplysta, invigda i många olika grader, som alla arbetar på en enda nivå, och det är att höja och förbättra förutsättningarna för oss som lever just nu. Och bästa sättet att göra det är ju att inspirera oss på olika sätt under meditation, i vardagen på olika sätt där det är möjligt. Och är vi då i samklang med naturen, ja, då kommer detta att ske. Då kommer vi att få den hjälpen som vi söker. För gör vi inte det, ja, då händer ingenting. Då rör vi oss här ute in i grejen och i det mörka fältet. Ingenting speciellt sker. Det går 3 månader, ja. Trevligt, solen kommer. Men det har inte hänt någonting med oss som människor. Medvetandemässigt sett, känslomässigt sett, karmatiskt mässigt sett. Men det gör ingenting, för där är ingen början och där är inget slut. Vi är liksom inte förtappade för att vi någonstans på vägen inte har hittat rätt. Det har vi ju inte gjort någon gång innan, så varför skulle vi göra det nu? Men vi erbjuds en ny spelrunda, skulle man kunna säga. Ett nytt kretslopp. Och det jag har sått som idéer under vintersillståndet, som börjar spela ut under vårdagsjämningen och påsken och den biten, som sträcker sig fram hit, kommer ju så småningom, om jag med hjälp av viljan, den kosmiska energin, som den röda kraften står för, principen röd, begäret, viljan, den står för att vi ska någonstans framåt i tiden aktivera den. Och genom att aktivera den ordentligt, så kommer vi ju att, när vi väl når sommarsolståndet, eller när det är i juni någonstans på vägen, då är dessutom solen som högst. Då ska vi plocka 7 blommor och lägga under kudden och hoppas på det bästa. Om man gör det, så kanske man träffar någon. Om man inte gör det, så träffar man inte någon ändå. I alla fall så är grundtanken att de energierna som är aktiva då, för detta här är ju en energetisk övning, skulle man kunna säga. En pranisk övning, där vi aktiverar de 4 principerna, skulle jag vilja säga, i en paket. Fysisk kropp, astralkropp, prana och viljan. Det är en paket som står för en av de 4, eller det står för varje fjärdedel av kretsloppet, som ligger bakom, som aktiverar och som för oss vidare.
Och sen så småningom så hamnar vi här borta på höstavjämningen. Och höstavjämningen, det säger sig själv lite grann. Det är där vi höstar in de erfarenheter vi har uppnått. Och som vi tycker är de allra bästa och som vi då vill så att säga lägga till vår själ. Det sker sig automatiskt såklart. Och när vi då har gjort detta, då finns det en fas kvar. Och det är ju att vi under nästkommande kvartal, det sista kvartalet, mediterar fram till vintersolståndet på det som vi har valt att göra, om vi verkligen har genomfört det på rätt sätt. Eller vad är det som har hänt med oss? Om vi använder den här mallen varje år som en sorts karta, en andlig karta över vad ett år ska innehålla. Inte om vi ska få en ny tsunami eller en världskatastrof ska ske eller Jesus återföds igen eller någon annan konstig historia sker. Det kan vi lämna därhen. Det som är väsentligt, det är vad vi gör med våra liv. Och det vi ska göra med våra liv, det är ju just att titta på att vi rör oss faktiskt i en substans, i ett hav av energier. Och detta är vågorna, krusningarna på havet. Och det är upp till oss hur djupt vi vill gå in i våra innersta väsen, i våra innersta kroppar, i våra innersta energier. Teosofin inbjuder, alkemin inbjuder att vi gör detta. Och där finns mycket vi kan koppla ihop här på olika sätt om vi är begåvade. Men det är ju sånt som vi faktiskt själva ska komma på under vår meditation. Det är ingenting som teosofin direkt har någon syfte att förmedla. Utan det är ju meningen att vi själva ska komma underfund med vad är det som händer inom mig? Vad är det jag ska förändra för någonting? Vad är det som sker här nu mellan vintersolståndet där vi nu har gått framåt i 13 dagar eller vad det nu är? Lite till. Det är väl nästan 20 dagar. Och så fram till den 21. För om vi förstår att vi kan gå både framåt i tiden, vilket vi förstår ju såklart eftersom dagarna tickar, men det betyder också att vi måste gå inåt. Vi måste gå in i vår innersta känsla. Vi måste gå in i vår innersta intuition. Vi måste gå så långt in vi kan och nå eldens element. Det är ju det elementet som är det absolut viktigaste. Och det gör vi genom att förstå att när vi kommer till detta andliga tillstånd som heter albedo, så har vi faktiskt uppnått i den här fyrkanten, skulle man kunna säga, de sju stegen som är så viktiga, som vi kallar för parametrarna. De uppgås eller uppnås från nigredo till albedo. Och där är vi ju faktiskt ganska mycket i den banan. Vi rör oss här hela tiden i det fältet. Och tills vi har hittat den vise stenen och den heliga graalen, eller vad det nu kallas för i många olika system, Sofia, visdomen, så länge vi förblir i kropparnas land, kropphuvudet, den svarta fasen, ja, då förblir vi där. Men vi kan enligt teosofin med hjälp av kunskap av parametrarna
med hjälp av en kunskap om principerna. Hela tiden jobba på en sorts process som utspelar sig hela tiden inom oss. Det är ju det som är det fina. Att det är ingenstans, jag behöver inte gå någonstans, jag behöver inte åka någonstans. Jag behöver egentligen inte göra något annat än öppna mina ögon, ja. Jag tänkte på den här med Gredo. Ja. Den svarta fasen som liknas vid Antascarana. Ja. Jag tänker också på Kamaluka, för där lämnar vi ju våra negativa sidor, men då är meningen med Nigredo här, alltså i livet, att vi ska så säga förändra våra negativa sidor till de positiva. Ja, det är det för att slippa undan Kamaluka efter döden. Alltså dessa stadierna finns ju också i Kamaluka och Devasha. Mm. Det är ju en process, va? Det är Albedo. En formula. Albedo skulle vara Devashan då. Ja, alltså vi kommer ju in i, beroende på var vi befinner oss, vi kan ju komma in i Nigredo i Devashan också. Mm. Alltså om vi inte har nått till en mästare, och en mästare som har nått till Albedo har ju inget behov av att gå in i. Nej. I Devashan och Kamaluka. Så Kamaluka-tillståndet förblir ju så länge vi inte har frigjort oss ifrån vår karma eller vår förståelse av att jag behöver inte detta. Och när jag har kommit till Albedo, då är jag en mästare av en nivå där jag kan skippa Devashan. Jag behöver inte gå in i Devashan överhuvudtaget. För att det andliga inom mig har jag så att säga införlivat och får under livet kanske utlopp för alla de andliga tankar, alla de andliga idéer, de kan jag förverkliga i livet. För annars gör jag det ju i devachan, i mitt devakanska tillstånd. Fast där gör jag det bara inom mig själv. Inom mig själv, ja. Men här kan jag göra det och hjälpa andra ju. Här gör jag det tillsammans med andra. Ja. Och det är bara här jag kan göra det. Häftigt. Det finns liksom ingen annanstans jag kan göra det. Det är likadant, men jag kan inte bli invigd någon annanstans än här. Det är här det sker. All invigning. Det är liksom det andra. Det är bara en Kamaluka. Det var känd. Det är bara två psykologiska faser som kommer som ett brev på posten efter jag har levt mitt liv. Det är verkan av min orsak som är livet. Så länge jag ser sådana orsaker och inte vita orsaker, så kommer jag ha en Kamaluka och Devashan, alltså en mörk och ljus period, för att så att säga innan jag kommer in i Albedo. Va? Så det är ju här skulle man kunna lägga det man vill. Va? Så långt kan du gå i, kan vi gå liksom i den fysiska världen innan vi liksom går in i Albedo. För att innan vi kommer in i den vita fasen så ser vi de här sju färgerna som motsvarar de sju parametrarna, som är en enhet. För det är ju ett enhetstillstånd. Nu är det två tillstånd skulle man kunna säga. Vitt och rött, va? Eller vitt och svart. Men när det är över så att säga, va? Så finns bara en vit enad front. Mm. Och den fortsätter sen, det röda är ju en fortsättning sen, eller det vita är en fortsättning sen till det röda tillståndet. Som är alltså ett möte med min inre hierarki. Alltså min tvillingsjäl. Så det här är mycket som händer med mig själv under den här perioden när jag försöker att förändra mitt utspel, mitt intagande av idéer och så vidare. Men det är väl också så när jag försöker avkläda mig detta, den svarta fasen, så kommer ju allt mörkt upp till ytan
Och då kan jag ju gå in i kanske lite otrevliga saker jag möter. Ja, det är rörigt. Det är rörigt. Då är det väldigt rörigt. Men alltså, då är jag ju här ute i utkanten. Va? Ja. När jag kommit in här på den sidan så... Innan jag har liksom hört alla dessa sju ljuden och sett de sju färgerna som beskrivs i tystnadens röst, så kommer det ju som att bli en sorts... Innan jag kommer in i det vita så möter jag någon slags eldorado med alla färgerna som blir det vita ljuset. Va? Men då är jag ju färdig. Va? Jag är inte färdig innan. Men, då har alla ljusen i ett också. Då kommer jag in i albedo. Kan man säga när man börjar komma in i albedo att det är då jag kan jobba som en tulko? Ja, det kan du kanske göra till och med innan, men du kan jobba som en mahatma. En tulko är bara en person som har lärt sig att flytta från en inkarnation till nästa. Det krävs mer. Jag tänkte att kan man lucka. Ja, det är bra, men för att bli en mästare är ju någonting annat. Mm, just det, men jag tänkte mer att det första stadiet är kanske att jobba som en tulko. För det var väl så Helena Blavatsky och William Kwaniach gjorde. De hoppade från en... Ja, fast de hade en annan uppgift. Ja, just det. De hoppade från en kropp till en annan. De hade liksom kommit till ett annat stadium där det handlade om mera att fortsätta ett arbete som de har gjort i många år, som du säger själva. Mm. Alltså att sprida och lära och hjälpa andra att det kommer vidare. Det är inte första gången de har gjort det, va? Utan det har de ju gjort många gånger, säger de själva. På flera ställen, och det får vi ju antingen tro på eller inte, men det spelar ingen roll, va? För att vad de har gjort, det ser vi i deras arbete. Mm. De verkar, han var ju, Jens var ju den enda faktiskt, det är därför man inom LT väljer de här två. Var ju den enda som var Blavatsky trogen till som dog, och 5 år efter ett upprätthåll den teosofiska fanan, trots alla andra starka själar som var bra mycket starkare än honom, tillsammans lyckades hålla den stjärnan uppe ett tag till under baneret tills andra krafter kom till hjälp. Ja. Jag undrar vad betyder de sträckan där som den där tårtbits? Dig? Nej, de som går in där. De? Alltså det är ju olika nivåer av färden inåt, alltså det vertikala. Den visar färden inåt. Ja. Och det är liksom Nigredo, Albedo och Rubedo i 3 steg. Sen har du ritat till månader också. Tårtbitarna är månaderna. Det är de här tårtbitarna är också månaderna. Ja, ja. Om den går på det här hållet. Sen har vi det som går in och så. Va? Vi har vågred. Alltså det som går runt så här, det är ju, skulle man kunna säga, 3 månader och så. Sen kommer 3 månader och så. Sen kommer 3 månader och så. Det är den yttre resan, men den där som jag illustrerar med dig där, eftersom det är alkemi vi pratar om, så är det resan inåt som är egentligen viktiga. Det är bra att veta att vi rör oss i den här takten och vi drar nytta av de här kvartalsrapporterna, va, som man också har inom det. Var är Antascarana? Vad är det mellan? Eller är det in i Nigredo eller mellan? Ja, det är mellan Nigredo och Albedo. Okay. Det är därför jag har ritat det, att det ska föreställa de 7 parametrarna. Om man då har kommit till Albedo eller Albedo, stannar man där då eller man kan gå tillbaka? Man stannar inte, utan den har ju nått högre manas. Då menar vi ju, när man har nått högre manas, då är man verkligen i stånd att hjälpa och lära andra. Jag bara menar, kan man gå tillbaks till Nigredo? Eller nej, det gör man inte. Inte under denna. Man vann tavan. Det kanske man kan falla tillbaka så småningom, men idén är ju att man, när man har kommit till, så har man ju liksom gjort läxan, va, för hela det här kretsloppet. Men man kan ju också välja att gå in i att inte bli en bodhisattva, att inte bli en nirmanakaya. Ja, visst. Och gå in i nirvana eller moksha. Det är fullt möjligt. Mm. Men teosofin menar ju att när vi har blivit vita och nått, eller alkemin säger, när man har funnit en vises sten,
då är man liksom färdig för att undervisa och hjälpa andra på många olika sätt. Och inte liksom gå in i någon viloperiod, det handlar inte om det. Nej. Kan man se fram under hela denna perioden? Absolut. Alltså man ser, man kan se fram när man vill, men den bästa tiden att se fram, det är ju nu. Och till 21 mars. Ja. Men man kan ju se fram när som helst. Det viktiga sen, menar vi ju, är att hålla kvar tanken på det jag har bestämt mig för här. Mm. Vad jag nu har bestämt mig för. Att det ska jag upprätthålla. Och ju mer jag upprätthåller detta, ju längre jag gör det. Och ju längre jag glider liksom in mot centrum, skulle man kunna säga så här, va? För man kan glida in här i Robedo i en miniversion. Alltså en subaspekt av det hela finns ju överallt hela tiden. Så jag kan ju genom att hålla de här idéerna levande stegvis också, det drar jag mig i det yttre planet, i den yttre runden, i den fysiska världen. Men jag har också ett medvetande tillstånd, ett känslotillstånd som jag kan accelerera genom att gå inåt. Så ju mer jag jobbar med de här två sidornas yin och yang samtidigt, va? Både utåt och inåt, och inåt och utåt. Det är då jag får maximal effekt. Och det är då jag, efter många, vad ska man säga, många försök att exemplifiera detta, så lär jag mig detta till slut, va? Att flytta positionerna, inte bara från vinter till vår, utan också från vinter till vår och från Nigredo till Robedo. Det är det där som är det mest spännande. Men sett ur ett teosofiskt alkemiskt perspektiv, så är det för oss väldigt viktigt att förstå att det handlar inte bara om att förflytta sig, tänka ut en idé här och så bära den vidare, utan jag måste också med min meditation föra mig inåt, rena mina tankar, rena mitt sinne, bli liksom den som finner det vise sten. Om jag inte gör det, ja, då får jag inte åstadkomma lika mycket som den eller han eller hon som gör någonting annat. Men då har vi ihop. Det hör ihop, och kan man göra de här samtidigt, hej. Men till att börja med så nöjer man sig med rundan här ute. Sen förstår man att det finns faser som också gäller insidan, så att säga, va? För det är också en slags insida, såklart, att tänka och alla de här idéerna levande, men det är en sorts Nigredo-aspekt. Sen kommer nästa aspekt som är någon sorts albedo. Det är ju att hålla de här djupdykningarna i huvudet, så att säga. För där ser man väl också frön i albedo? Man ser frön hela tiden. Mm. Men man måste hålla reda på vad som är vad. De här stora dragen är ju det viktiga först och främst. Då. Och sen att jag kan flytta in positionerna så att jag kommer närmare mitt högre jag. Det är ju det som är det absolut viktigaste sen. Ja, kära vänner, det blir inte så mycket mer idag kring detta, utan vi kommer sen att tala om nästa vecka om Janusansiktet. Det dubbelsidiga Janusansiktet i vårt medvetande. Och det är också en aspekt att varje månad kommer vi ta hand om nästa gång. Har alltså också ett syfte liksom. Alltså, varje månad står för en kvalitet och en egenskap som också måste hänga med viljans utveckling. Men mer om detta nästa vecka. Men vad har januari för kvalitet? Ja, den har två kvaliteter.